Ja, det där var de tre finalisterna. Och nu så ber vi juryn gå ut igen och lägga det avgörande rösten. Medan juryn lägger sina röster så ska vi ha lite mer pausnummer. Och först ut är Mats, så en varm applåd och välkommen in på scen. Hej allihop! Tycker ni om musik? Ja! Är synd för er. Ja. Jag kör väl hundra igen då. Bara för att jag är så snäll idag. Ja, för fan. Hallå. Okej. Ja, det här borde gå. Jag ska be att du ställa upp med en vis om en tupp som var gammal och utsliten, impotent och värdebiten. Hönsen klagade och gnällde förrän den mig tillfredsställde. De skrev på en petition, det var tuff för tidspension, sa de. Vi vill ha en tupp med sting, den vi har, han är ju din. Saknar lust och energi, saknar allt vi är förtjusta i. Skaffa oss en ny bemanning, annars fixar vi äggstanning. Se nu till att det sätts fart, till vi blir desperata snart. Gammel tuppe fick nog och for, dit där inga hönor bor. Ingen grät när han får häden, en ny tupp var ordnad redan. Hönsen var så nyfikna så, men det var en för jävla leveranstid på den. Men de fanns i sin lott, för att vänta på något. Tänk, nej det här är förresten en fräckvärldspubliken. Läs och kom nu. Tänk när tuppen äntligen kom, hönsen blev som galna dom. Vilken kammal har ni står den, vilken näpp, den är nog hården. Hården. Hönsen flängde kring yran, tuppen hade bestyr han. Men som han var frisk och sund, fick vart hönsen kärlek stod. Men lilla söta hönan Agda, hon blev blåst på hans sagda. Tuppen skulle ju stoppa på hon, Agda tittade ur ögonvrårna. Men det blev ej som Agda trodde, tuppen bara stod och glodde. Tills han plötsligt med en snatch let en fjäder ur hennes skärt. Agdas blod i pulsen brände, hon såg still men inget hände. Flera veckor för den dagen var hon den enda oskulden i hagen. Varje dag i alla väder ryckte tuppen ut en fjäder. Och en dag det synd och skam tittade Agdas rumpa fram. Agda skämdes och grät och sköt, var men tuppen en fjäder snöt. Och en dag blev det för mycket, Agda svek för det inre trycket. För sorgen och kärlekskvalen, och nästa gången kom blev Agda galen. Och hon skrek till passet, hörru du din jävla spett, sa hon. Nu vill jag ha ett ärligt svar, varför du mina fjädrar tar. Varför nobbar du mig i ett kör, det rummer av man, hönsen gör. Tuppen svarade smått generat, du älskar dig passionerat. Allt du ber om det ska du få. Jag vill ha dig naken då. Okej, bra. Det finns två vers till också som något annat hushuvud skrev. Ska jag ta dem också? Okej, bra. Äntligen kom den stora dagen. Agda la sig platt på magen. Tuppen spretade med klorna, så tog han sats för att hoppa på honom. Så kom han så gruset yrde, näbben före med den han styrde. Och så gick det på rätta sätt, tupp fan missade rätt och slätt. Som resultatet av en smällen gick apparaten av på flera ställen. För har man fram som en raket, så får man gå med den i gipspaket. Men frågar du om Magda gråter, så svarar hon, jag
Hon är lycklig åter, världens älskare har jag fått. Gipset river så jävla gott. Tack så mycket, Mats. Nu ska vi ha till pausnummer och då ska Angelicas lilla syster Martina sjunga för oss. Jag lämnar över micken. En varm applåd. Gabbe, nu får du komma ut. Nu har vi fått de avgörande rösterna. Nu ska vi bara se om vi kan få upp staplarna.
Ett poäng går till. Får man älska vem man vill? Living a lie. Två poäng går till. Ditt ord, The Dogs. Och tredje poängen går då till Sjung till mitt hjärta med smånissarna. Då tar vi personals två röster. Ja, ett poäng går till The Dogs. Två poäng går till Living a Lie. Och tre poäng går till smånissarna. Då tar vi personal ett röster. Ett poäng går till Living a Lie. Två poäng går till smånissarna. Och tre poäng går till The Dogs. Nu kommer vi till 8Ds röster. Ett poäng går till The Dogs. Två poäng går till Living a Lie. Och tre poäng går till smånissar. Kommer vi till 8Cs röster. Ett poäng går till The Dogs. Två poäng går till Living a Lie. Och tre poäng går till smånissarna. Röster. Ett poäng går till Living a Lie. Två poäng går till The Dogs. Och tre poäng går till smånissarna igen. Nu är det 8A2s röster. 8A2s röster. Ett poäng går till Living a Lie. Två poäng går till The Dogs. Och tre poäng går till smånissarna. Nu är det 8A1 röster. Ett poäng går till The Dogs. Två poäng går till Living a Lie. Och tre poäng går till smånissarna. Nu är det 7Cs röster. Ett poäng går till The Dogs. Två poäng går till smånissarna. Och tre poäng går till Living a Lie. Nu är 7Vs röster. Ett poäng går till The Dogs. Två poäng går till Living a Lie. Och tre poäng går till smånissarna. Och nu är det sista kuvertet med 7As röster. Ett poäng går till smånissarna. Okay. Två poäng går till The Dogs. Och tre poäng går till Living a Lie.
Vi vill såklart tacka. Kan ni vara lite tyst? Vi vill såklart tacka alla grupper och publiken som har varit här. Och alla jurymedlemmarna. Ja, en varm applåd. Och era konferenser ikväll. Ja, vi vill att våran andra eller V-gruppen kommer upp och står och stöttar oss. Vi är klass, som håller ihop. V-gruppen, kom upp hit. Våra klass håller fan ihop alltid. Tack för alla röster. Det har förvandlats.